Klockan har blivit 6 och här ska nu fram till 7.45 följa Melodiradio blandat med lokala och regionala program. Här är Radio Dalarna. Välkomna till vår premiärsändning. Radio Dalarna är alltså den nya lokalradion för oss i Kopparbergs län som kommer att höras i etern 3 gånger varje vardag, morgon, lunch och eftermiddag. Och den här signaturen som ni hörde inledningsvis, det är Radio Dalarnas igenkänningssignal. Den har gjorts speciellt för oss. Det var delar av regionmusiken här i Falun som spelade och arrangemanget har gjorts av Per-Ola Söderlund. Vi har ju masar här och vi har en operasångare med en speciell röst. Kan du säga här är Radio Dalarna som man känner igen det? Henne är Radio Dalarna.